Galère. Gick upp i luften, Javo står och trängs, Vasquez boxar ut. Bollen till Fischer Laho som lobbar med sig bollen och nickar i mål! Ertan Fischer Laho! Vilken prestation! Straffmål och sen en målvakt utvisad. Ertan Fischer Laho kan ge Djurgården en biljett tillbaka in i den här matchen. Mot Stamatopoulos. Laho med igen, bröstar med sig bollen, kommer till skott och då är det 2-0 för Djurgården. Nu gör han mål igen. Två snabba fullträffar ifrån Djurgårdsanfallaren. Och frågan är väl om han någonsin varit hetare, Ertan Fischer Laho. Det är ett nytt, fint mål där han så att säga lägger upp för sig själv. Första målet lobbar han med sig bollen, nickar in 1-0. Här bröstar han med sig den och kommer till skott. Och Stefan Karlssons fina inläggsfot ligger bakom det här 2-0-målet. Solau driver loss lite yta här för Tibbling att springa på. Vitas hjälper honom utanför. Där Djurgården letar efter kvittering. Där är Amadou Javo. Radetinas och skottet från Falsetas. Räddningen, där kommer Solau på returen. Och då är det utjämnat på Swedbankstadion. Och Ertan Solau gör mål igen för tredje matchen i rad. Framför de jublande tillresta Djurgårdssupportrar. Det är 2-2 med 20 minuter kvar. Ja, återigen är Tibbling som driver upp ett anfall som Malmö bryter, men inte kommer loss. En fin klack av Radetinac. Alltså, vi pratar ju om skottet han har. Falsetas i första halvlek. Älskar ni att få rätt. Quaison skulle ha kunnat kliva ner. Men, Georgiev jagas av både Bowie och Feisolau. Här fortsätter den svenska anstormningen. Här borta finns Feisolau. Negai räddar returen, nickar. Feisolau i mål. Jo då, Ertan Feisolau. I ett läge med första ingripande sig med kraft. Det blir Bowie. Det blir någon på skott. Ja, det är en härlig träff. Returen i mål. Titta där, Ertan Feisolau stöter in returen på Nabil Bowies. Riktigt läckra. Det är väldigt, väldigt intressant spelare som har otroligt många delar. Andreas Kivicius, Tibbling med sig här bak. Tibbling, inlägget som är bra! Och ingen offside! Ertan Feisolau, 2-0, ny assist ifrån Tibbling. Gustafsson, Broberg, Javo, löper loss, hittar in till Feisher Laho och det är kvitterat i Växjö. Ertan Feisher Laho för Djurgården. Och vilt jubel utbryter bakom Joakim Wolf. Efter Feisher Lahos sjunde mål för året. Det är Amadou Javo som hittar in till Feisher Laho. Som hittar luckan under Joakim Wolf. Och det är inte bara Feisher Lahos sjunde mål. Det är Amadou Javos första assist. För att få man den bollen. Prijovic låg och lurade för gästerna. Israelsson spelar fel till Prijovic. Feisher Laho. Han med sig Prijovic. Väljer att gå själv. Ertan Feisher Laho med skott i mål! Djurgården utjämnar på Guldfågeln Arena. Och Ertan Feisher Laho hyschar hemma publiken efter det målet.
Och skottet går väl via en Kalmar-spelare, det såg ut så. Vitas utbuad sedan tidigare. Det kan nog Fischelau räkna med att bli också framöver. Han säger att han får med sig bollen. Och vi touchar bollen Torbjörnsson här. Han tar sig förbi Djordjevic. Och jo då, det är en liten riktningsförändring via Torbjörnsson. Som ställer Kramer i hemma. Han går in djupt ner mot målvakten när Fischelau skickar iväg den här. Och Emil Bergström i mål! Solignac med handen till några av Gävle-spelarna. Tibbling i djupet mot Broberg. Det är en fin passning från Tibbling. Broberg lägger sig i ryggen. Solignac får chansen. Räddning, retur i mål. Arton Feisolaho, 1-0 Djurgården. Skivicius. Feisolaho mer yta än man tror. Och Kasper Lind mot Amado Javo. Javo får inte träff på den. Per Karlsson hack i häl. Men Javo varit bra de senaste matcherna. Johansson. Ute på kanten finns Peter Nyman Mikkelsen som kan avancera framåt. Inget av. Slut Martin Broberg. Och här kommer 1-0 för Djurgården. Erton Feisolaho. Och det är nära att Haddad kommer till skott. En bra läge för BP, men då vänder spelet åt andra hållet. Tibbling med en läcker crossboll mot Fischelau. Fischelau tar sig förbi Une Larsson, hittar in till Javo! 1-0 Djurgården! Kom igen! Bra pressat. Här kommer läge. Feisolaho. Feisolaho. Det är Tobias.